Hej, jag heter Peter Bjerregaard och vi tänkte vi skulle ge dig möjligheten att testa dina kunskaper i danska. Vi kör direkt. Vad betyder? Jag har aldrig spist frukost. Det betyder? Jag har redan ätit lunch. Nummer 2. Vad betyder? Viss moderlig. Det betyder vi sticker. Nummer 3. Vad betyder till lycka? Det betyder grattis. Nummer 4. Vad betyder 78:s tjugonde? Det betyder 78:e. Nummer 5. Vad betyder du ser flott ut i cowboybuxer? Betyder du är snygg i jeans? Nummer 6. Vad betyder det kan man sagtens? Det betyder, visst kan man det. Och nummer 7, en lite surrealistisk avslutning. Men vad betyder, min isenkrammer har tömmer min? Det betyder, min hjärnhandlare är bakfull.